att jag ser klockan. För hög. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Start. 300. Lite grön. 250. Litet grön, 250. 250, öppen höger ett i vägskäl. Ja. Sten inner. Till öppen vänster ett, plus. Öppen vänster ett. 180. Vänster två, sten inner. Vänster två, sten inner. Ja. 50, höger fyra, minus, sten inner. 100. Vänster 2 plus. Träd ytter. Träd ytter. 100. Höger 3 plus. 100. Sen öppen vänster 1. I vägskäl. Nyper. 200. Vänster 4 plus. Öpp, nyper och minus. 5. Pass. Smalt. 60. Höger 2 minus i vägskäl. Halvlång. 300. 300. Kinks. Över lite grönt förbi vägskäl. 60. Lyft. 250. Lyft 250. Yep. Öppen höger 1, väg öppen höger 1. Yes. Till öppen vänster direkt. Sen inner på den här. 80, vänster 2 plus, var det hus. 40, höger 1 i vägsked. Pass, sen inner. 180. Höger 4. Höger 4 framme, 80. Grönt förbi vägskäl, höger 5. Till höger 4, trångt mellan lador. Vänster 5. 100. Höger 5 minus till vänster 6. Till höger 4 plus. 400. Vänster 3 minus, 80. Vänster 3 minus. Japp. 80, pass, gupp förbi vägskäl. Till vänster 5 minus. 180, vänster 4 plus halv lång. Till höger 4. Sten inner. Till vänster 5. Vänster 5, 100. Höger 4, ny för något. Till vänster 4 minus. Till krön i höger 5. Pass. Till vänster 1 i vägskäl. Mellan träd, pass. 60, öppen vänster 1. Och öppen höger 1 direkt efter sten inner. Till krön, förbi lada. 150. Litet krön, 30. Höger 4. Till vänster 2, pass, sten inner. Japp. 150, höger 2. Höger 2. 150. Pass, vänster 4. Trångt, höger 3. Trångt, höger 3. 150. Vänster 2 plus. Yep. Höger 6. 40. Fåron höger i vägskäl. 120. Höger 4 plus. 60. Vänster 5 nyper 4 plus halvlång. 150. 3, nyper 2 minus före lada. Japp.
andra. Vänster 1 i vägskäl trångt till pass smalt. Öppen höger 1. 120. Vänster 5 minus mellan räcken. Höger 5. 40. Pass. Vänster 1 i vägskäl. Japp, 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 japp. 150 förvarning mål. 200. En mål och sen stopp. Ja, sista blev kanske inte så bra.